Klockan 11 och kammarens sammanträde återupptas. Punkt 20, utrikesutskottets betänkande 14, nordiskt och arktiskt samarbete. Ordet för anförande går först till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, låt mig inledningsvis yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation 1. Idag debatterar vi utrikesutskottets betänkande om nordiskt och arktiskt samarbete. Vår årliga debatt om samverkan i vår närmaste omgivning. Och denna debatt är både angelägen och aktuellt och kanske i särskilt hög grad i år. Vi vet att 90% av de nordiska invånarna värdesätter nära nordiskt samarbete och 60%, 6 av 10, vill se det fördjupas och förstärkas ytterligare. Nordens regeringar har uttalat ambitionen att Norden ska vara världens mest integrerade region. Det har vårats för Norden. Jag och många med mig har talat om en renässans för det nordiska samarbetet. Men jag får erkänna, herr talman, att hur vackert det nordiska ljuset än klär sommaren så har det bromsats av en frostnatt, inte bara de svaga utan även de friska kan kalla höst. Under pandemins farsot så har vi sorgligt nog bevittnat hur visionen om världens mest integrerade region kommit att blekna. Just i den tid då den kanske behövt som mest. Och då Norden som region ska vara så sammansvetsad och samordnad som möjligt. Då har vi istället kunnat se otaliga stickspår. Och en situation där Sverige i många avseenden valt diametralt motsatt strategi, våra grannländer, och i hög grad ersatt politiskt ansvarstagande med tjänstemannastyre. Vilket visat sig förödande. Det har gjort att vi nu kan se ett visst mönster upprepa sig, och den nordiska passunionen dessvärre kännas lika avlägsen som under migrationskrisen 2015 och framåt. Antalet dödsfall har i Sverige skjutit i höjden. Men hållits på en låg nivå i våra grannländer så här långt. Och det gör nu att man sätter Sverige i karantän då Nordens portar sakta öppnas. Det kommer, herr talman, behövas en rad åtgärder såväl på nationell som på nordisk nivå. Även nu när krisen pågått en tid. Och inför eventuella kommande vågor och inte minst för framtida beredskap. Vi som verkar i det nordiska samarbetet är besjälade av begreppen nordisk nytta och erfarenhetsutbyte. Vi ska samverka när synergieffekterna är som bäst och utväxla erfarenheter där vi lär oss som mest. I det här fallet behöver vi lära av våra felsteg och inrätta inte bara en nationell kommission som granskar åtgärder och utfall av coronakrisen utan också en nordisk kommission som utvärderar åtgärder och dess konsekvenser i våra nordiska länder under denna historiska prövning. Herr talman, betänkandet tar sin utgångspunkt i året som gått. Men kan inte undgå ett visst fokus på den här historiska situationen, våra samhällen och det faktum att nu befinner sig. Och det faktum att Sverigedemokraterna med flera redan tidigare och inte minst förra året drivit på för en förstärkt nordisk krisberedskap. Det handlar till exempel om leveranssäkerhet i försörjningen av medicin och sjukvårdsmateriell inom Norden, särskilt under pandemier. Vilket den nordiska krisberedskapsstrategin pekar ut som antogs under Nordiska rådets generalsession här i Stockholm i höstas. I ett vidare perspektiv handlar det om att utifrån erfarenheterna av de stora skogsbränderna den torra sommaren 2018 inventera och etablera resurser såsom till exempel en gemensam brandflygsflotta eller beredskapslager för vissa produkter där den nordiska nyttan kan vara större och tydligare än att det ska vara ett ansvar för nationell, regional eller lokal nivå i de enskilda länderna. Vi anser därför att regeringen bör bejaka de initiativ som tagits av Nordiska rådet och också går i linje med yrkanden vi återfinner i vår följdmotion till regeringsskrivelsen som vi idag behandlar. I vår årliga följdmotion om det nordiska samarbetet så vill jag peka ut tre viktiga aspekter och avsluta med några kommentarer om Arktis. Storbritanniens EU-utträde gör att de svensk-brittiska och nordisk-brittiska relationerna kan behöva hitta nya, fler och starkare former. Tillsammans har vi en lång historia av utbyte med Storbritannien.
omfattande handel och mycket gamla historiska relationer till stora delar av det brittiska kungariket. En starkare och mer samordnad nordisk röst i EU är allt viktigare, då allt mer makt har koncentrerats till unionen på bekostnad av de självständiga nationalstaterna. Och då de nordiska länderna delar såväl samhällssystem som värderingar och landgränser har vi mycket att vinna på att samordna och koordinera oss såväl i arbetet på EU-nivå men också i följderna efter EU-beslut när det kommer till implementeringar av direktiv. Ett gemensamt nordiskt lagråd skulle också tjäna den samverkan, lagstiftningsprocessen och gynna det proaktiva arbetet med att lösa onödiga gränshinder väl. Genom likheterna i levnadsbetingelser och årtusenden av nära och naturliga relationer mellan befolkningarna har en skandinavisk och nordisk kulturkrets vuxit fram. Det nordiska kultursamarbetet utgör hörnstenen i den gemenskap som binder samman de nordiska länderna. Kultursamarbetet återspelar en grund av gemensamma värderingar som vi de nordiska länderna står på. Den nordiska litteraturkanon som presenterades 2008 och bidrog både till en ökad debatt och ett ökat intresse kring den nordiska kulturen menar jag kan vara en språngbräda för att det nu finns samma argument som min danska kollega i Nordiska rådets presidium tidigare utbildnings- och kulturminister Bertel Haarder lyfte redan 2008. Det vill säga behovet av att allt fler lär känna sin historia och sitt kollektiva minne. Man borde därför genom ministerrådet följa upp satsningen på den nordiska litteraturkanonen med en nordisk kulturkanon som även innefattar områden som arkitektur, bildkonst, musik, scenkonst, film etc. inom skol- och utbildningsväsendet. Att känna sitt kollektiva minne och ordna alla delar till något sammanhängande helt har sällan varit viktigare än idag. Till Östersjön. Fisket är en traditionell näring i alla våra nordiska länder och är ofta en viktig näring. Fisket är så pass förknippat med flera av Nordens länder att det kan räknas som en någon mån kulturbärande näring. Det finns frågor i skärningspunkten mellan ekonomi, kulturarv och miljö som är lika eller liknande mellan länderna och som skulle behöva ett systematiskt angreppssätt, inte minst eftersom de olika värdena och olika länder är sammanflätade. Vi ser att många fiskbestånd är hårt ansträngda idag. Vi hörde alldeles nyligen en dokumentär i Sveriges Radio om hur situationen ser ut för strömmingen på ostkusten. Men också hur torskbeståndet har utvecklats och hur allvarligt läget är för de som verkar inom fisket. Och det kan leda till att det inte kommer kunna utnyttjas eller fiskas i framtiden. Det leder till att det traditionella kustfisket och därmed kulturarvet också utmanas. Genomtänkta strategier med helhetssyn som omfattar alla de nordiska länderna och fiskets olika värden har i ljuset av just detta en möjlighet att skapa synergieffekter mellan långsiktig näringsverksamhet, kulturarv och miljö. Vi menar att regeringen bör ta initiativ till en dialog med de andra nordiska länderna för att utveckla gemensamma miljöstandarder och utveckla förvaltningssystemen i de olika länderna så att de harmonierar med varandra. Målsättningen bör vara att optimera den långsiktiga nyttan, säkerställa livskraftiga fiskbestånd och också möjliggöra ett levande kustfiske. Att främja och stärka det nordiska fisket, ja, det går också i linje med den strategiska prioriteringen som man angivit om ett grönt Norden. Det här är miljöpolitik som gör skillnad. Avslutningsvis, herr talman, så välkomnar jag en ny reviderad Arktisstrategi. Den gamla hade några år på nacken och att regeringen i den tillkommande aviserat att den ska rymma försvars- och säkerhetspolitiska aspekter. Det har saknats och det kan inte längre undvikas i de geopolitiska aspekter som finns på området. Tack så mycket. Tack. Ordet för anförande går nu till Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, vi har enats om att Norden ska vara världens mest integrerade region. Det är något som ger hopp och har stor potential när det gäller klimatlösningar och energifrågan, men också när det gäller sociala och rättsliga frågor. Men för att sådant samarbete ska funka och vara trovärdigt krävs gemensamma beslut och konkreta handlingar.
Gränshinderfrågorna är en prioriterad fråga för det nordiska samarbetet. Tanken är att vi ska bli mer sammansvetsade, den mest sammansvetsade regionen i världen, där det är lätt att röra sig mellan länder och där vi lätt kan flytta från det ena nordiska landet till den andra utan administrativa hinder. Tyvärr så har det nordiska samarbetet fått sig en törn i samband med coronakrisen. De framgångar som har nåtts i gränshinderfrågorna blev som bortblåsta. Gränser stängdes utan djupare samtal mellan länderna och öppnandet av gränserna har inte heller haft den samarbetsgrad man hade velat ha när vi har ett sådant omfattande arbete sinsemellan annars. Detta trots det nordiska krisberedskapssamarbetet. Till viss del är det förståeligt då de nordiska länderna inte har haft samma grad av beredskap inför en kris i den här storleken. Och det är något som behövs diskutera vidare så att vi kan möta kriser i framtiden. Vi har också sett en avsaknad av konsekvenstänk när gränserna har stängts. Det såg vi tydligt redan från början. När vi såg hur våra gränsregioner drabbades hårt, både handel, vård men också vardagslivet för de som bor där. I finska gränsen satte finska staten in gränsbevakare som inte har varit helt konsekventa med reglerna och där gränsbevakarna har fått stora befogenheter, bara för att nämna ett av de problem som har skapats. Sverige bör, enligt Vänsterpartiets uppfattning, verka för ett ökat samarbete i Norden, bland annat kring hbtq-frågor. Samtliga nordiska länder har idag infört samkönade äktenskap. Det går framåt. Men vi behöver jobba mer i frågan, och det ska gälla alla. Därför föreslår vi från Vänsterpartiet att förordningen om vissa internationella förhållanden rörande äktenskap, adoption och förmyndarskap ska gälla för samkönade äktenskap eller partnerskap. Förordningen bygger på en familjerättslig konvention mellan de nordiska länderna från 1931 och som förutsätter ömsesidighet. Eftersom alla de nordiska länderna numera tillåter samkönade äktenskap finns det inte längre några hållbara skäl att undanta förordningen från den allmänna regeln om att alla lagar om äktenskap och makar ska tillämpas på motsvarande sätt för samkönade äktenskap. Det handlar till exempel om diskriminerande gränshinder som gör att bland annat barn som tillkommit genom assisterad befruktning kan bli tvungna att adopteras av sina föräldrar vid en flytt mellan länderna. Så här kan vi inte ha det 2020. Därför väljer jag att bifalla reservation 2. Herr talman, vidare skulle jag vilja berätta lite om de förslag Nordisk Grön Vänster, partigrupp i Nordiska rådet, där Vänsterpartiet ingår, lagt. I utskottet för tillväxt och utveckling, där sitter jag tillsammans med norska kamraten Freddy Övstegård. Och där har vi faktiskt lagt ett förslag om nattåg i Norden, som blivit väl mottagen av utskottet. En av våra förhoppningar är att Norden ska bli en förebild vad gäller skydda miljön och kämpa mot den globala uppvärmningen. Transportsektorn är en av de sektorer som bidrar allra mest till den globala uppvärmningen. Innan coronapandemin stod flyget för mellan 4-5% av de globala växthusutsläppen, där flygtrafik var en av de snabbast växande utsläppskällorna. Enligt en studie av European Federation of Transport and Environment så har utsläpp från flyg fördubblats i Europa sedan 1990. Under pandemin har flygtrafiken över Europa sjunkit med 70%. Utsläppen minskar, men av fel anledning. För att bevara de nordiska ländernas flygförbindelse har flera nordiska regeringar gått in med massiva stöd till flygbolagen. Det finns såklart behov av flygtransport även i framtiden, men vi måste skapa en mer hållbar transportsektor som sträcker sig över coronatiderna.
Det behövs strukturella förändringar för att utsläppen inte ska kliva till sina tidigare nivåer när krisen avtar. Ett annat förslag, förutom nattågen, är att utreda gemensamma lösningar för att etablera en nordisk flygskatt. Att introducera en skatt på bränsle för flygresor inom Norden skulle sätta ett föredöme för EU och resten av världen. Vi menar att även om flygtransporten lidit av pandemin finns det fortfarande belägg att utreda en gemensam nordisk flygskatt. Alla nordiska länder har sedan 90-talet skatter på koldioxidutsläpp. Men skatt på flygbränsle har varit undantaget. Att beskatta bilbränsle, men inte flygbränsle, är en tydlig subvention av flygindustrin. Och kan inte vara i linje med ambitionen av att vara världsledande i kampen mot den globala uppvärmningen. Tyvärr så valde utskottet att rösta ner förslaget. Trots det anser vi att det finns nordisk nytta i att finna ett samarbete i detta. När flygindustrin idag får enorma stödpaket för att klara sig ur krisen så bör dessa vara kopplade till miljö- och klimatkrav för att bidra till den ekologiska omställningen. Korta inrikesflyg bör ersättas av tåg. Det är ett minimum som framtida samhälle. För nu är tiden att ta itu med de strukturella lösningar som krävs för att bygga ett hållbart ekologiskt samhälle. Vi har chansen nu. Herr talman, andra förslag som vi har lagt i Nordiska rådet perioden 2019 och 2020 är till exempel att stoppa adoptioner från diktaturer eller rättsosäkra länder. Att fördjupa det nordiska samarbetet mot högerextremism. Att ge ensamkommande asylsökande barn permanent uppehållstillstånd. Den gruppen ser vi konsekvenserna av nu under coronatider. Här i Stockholm så lever några av dessa ungdomar ute i skogen, i tält. Att ta ställning mot the Global Gag Rule, en regel i USA som förbjuder all ekonomiskt stöd till internationella organisationer som utför eller ger remiss till abort. Och bygga ett starkare nordiskt samarbete i det internationella arbetet för kvinnors sexuella och reproduktiva hälsa och rättigheter. Det här förslaget i Nordiska rådet vill jag passa på att lyfta lite extra. I en tid då vi vet att krisen drabbat kvinnor och barn extra hårt, både nationellt och internationellt. Enligt forskningsinstitutet Guttmacher så skulle till exempel en minskning av 10% i tillgång till vård under pandemin runt om i världen leda till att cirka 49 miljoner kvinnor står utan tillgång till preventivmedel. Trots behov. 15 miljoner oavsiktliga graviditeter och en ökning av osäkra aborter, födelsekomplikationer och död av kvinnor och nyfödda. Det här är en otroligt viktig fråga att jobba med nu under pandemins framfart. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Pyry Niemi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Idag debatterar vi nordiskt och arktiskt samarbete. Vi först yrkar bifall till utskottets förslag och avslag på reservationerna. Jag har som ordförande i utskottet för tillväxt och utveckling i Nordiska rådet ett antal områden som jag avser att belysa och reflektera kring. Herr talman, jag börjar med att ta avstamp i dagens situation kring covid-19. Så tidigt som 1952 infördes passfrihet i Norden och 1958 togs de inre gränskontrollerna bort mellan de nordiska länderna. Island och Färöarna anslöt 1965 respektive 1966. Passfriheten och borttagandet av de inre gränskontrollerna har tjänat Norden väl. En öppen arbetsmarknad, möjligheter att bo och verka som gränspendlare, studera i andra nordiska länder, turista med mera.
Våra besluten syftar i allt väsentligt att förebygga och motverka gränshinder. Jag är också Nordiska rådets representant i ministerrådets gränshinderråd. Ett spännande och intressant uppdrag som bottnar i att följa de grundläggande beslut som redan fattades på 50-talet. Ett öppet Norden som främjar rörlighet mellan och inom länderna med syftet att skapa välstånd och utbyte mellan nordbor. Herr talman, covid-19-pandemin har dock satt gränshinderproblematiken i en ny och dessvärre smärtsam dagar. Våra nordiska grannländer har stängt gränserna mot Sverige för att minska smittspridningen. Samtidigt som vi vet att enligt senaste informationen är det till exempel fler smittade i Torneå än i Haparanda. Eller att Köpenhamnsregionen haft en större och mer omfattande spridning än Malmö. Våra danska vänner är tillåtna att resa in till Sverige och endast svenska med nödvändiga skäl får resa in till Danmark. Våra finska vänner håller stängd gräns för alla svenska förutom de som har fastighetssommarstuga i Finland. Och den senaste spännande utvecklingen är norska regeringens beslut om att fortsätta hålla gränsen stängd mot Sverige men samtidigt tillåta norrmän att turista på Gotland. Vad jag vet är huvuddelen av övriga turister till Gotland från Stockholmsområdet under ett normalår, det vill säga. Norges beslut visar dock på att covid-19-pandemin slår olika hårt i de olika regionerna. Därför blir stängda nationella gränser i det passfria Norden ett trubbigt smittskyddsbeslut och ett synnerligen allvarligt ekonomiskt beslut för alla som är beroende av försörjning via gränspendling och gränshandel. Ifall det skulle skapas någon form av restriktioner och riktlinjer i dessa trakter så skulle jag ändå föreslå att till exempel hela Tornedalen haft egna restriktioner och riktlinjer. Eller Jämtland, Härjedalen, Tröndelag har haft sina egna restriktioner och riktlinjer. Värmland, Dalarna, inlandet skulle haft sina över gränserna. Kanske en liten men viktig observation inför framtiden. Här måste nu regeringen med kraft lägga fokus vid den deklaration som statsministrarna har utfäst. Norden ska bli världens mest hållbara och integrerade region 2030. Den här nationalismen som delvis fått fäste, inte minst via sociala medier och en hel del uppblåst skrämseljournalistik, leder i en helt motsatt riktning i relation till statsministrarnas utfästelse. Ett öppet Norden är en förutsättning för en fortsatt utveckling av den framgångsrika nordiska modellen. Herr talman, i Nordiska rådet i allmänhet och i utskottet för tillväxt och utveckling i synnerhet har kravet på ett inrättande av ministerråd för transporter i Norden varit ett hett och angeläget ämne. Jag vet inte hur många brev som skrivits till ministerrådet kring detta krav och senast nu har också ett enigt presidium i Nordiska rådet påtalat detta i skrift och muntligt. Transportministrarna och även statsministrarna har hittills varit relativt ointresserade sedan transportministerrådet togs bort 2005. Vid det senaste nordiska transportministermötet togs ett beslut om att tillsätta en arbetsgrupp för att reda ut ärendet och reflektera kring vilka frågor som kan lyftas i en konstellation som ett transportministerråd. Det är ju för sig ett viktigt första steg, men långt ifrån ett faktum att det slutligen blir ett transportministerråd. Vi håller mycket noggrann koll på det här från Nordiska rådet. Anledningen till att det är så angeläget är när vi nu talar om världens mest hållbara och integrerade region 2030. Att gränskryssande transportalternativ är en given förutsättning för att deklarationen ska kunna genomföras. Det finns en sisådär 26-27 projekt för att främja gränskryssande trafik inom järnvägssektorn, både för person- och godstransporter. Här behövs nordisk samsyn och politisk vilja. Jag vill också tacka den svenska regeringen som tillsammans med Centern och Liberalerna kom överens om att tillföra extra medel för att utöka nattågstrafiken i Skandinavien och till kontinenten. Herr talman, jag vill nämna något om vätgas. Det pågår för närvarande stora satsningar runt omkring i EU kring att utveckla vätgasproduktionen som ett mycket väsentligt alternativ komplement till främst andra drivmedel. Vätgas är en energibärare, precis som elektricitet. Det betyder att vätgas inte är någon primär energikälla men kan användas för att lagra, transportera och tillhandahålla energi. Flexibiliteten är stor eftersom vätgas kan produceras ur alla typer av energikällor. Idag sker det huvudsakligen från naturgas, men på sikt är det en förnybar energi från till exempel sol, vind och biomassa som är de intressanta källorna. Men man kan också få det ur el ifrån kärnkraft.
I utskottet för tillväxt och utveckling har enhälligt utskottet ställt sig bakom det socialdemokratiska medlemsförslaget. Att Nordiska rådet rekommenderar det nordiska ministerrådet att undersöka på vilket sätt man kan främja användningen av vätgas på nordisk nivå genom att framställa en nordisk strategi för vätgas och utreda i vilken grad de nordiska länderna tillsammans kan utnyttja och nyttja EU-finansiering i utbyggandet av nyttjandet av vätgas. Och vi hoppas därför att ministerrådet tar nu stafettpinnen och följer upp det här. Slutligen, herr talman, kort om Arktis. Vi socialdemokrater välkomnar att regeringen under året kommer att presentera en ny Arktis-strategi för riksdagen. Som vi alla vet har den globala uppvärmningen en synnerligen stor inverkan på Arktisområdet. Och det påverkar levnadsförhållanden för de boende men också förutsättningarna i de nordiska länderna. Det är bra att det blir en säkerhetspolitisk dimension i strategin. Det är angeläget att ha en position när stormakterna USA, Ryssland och Kina med ökat intresse noterar klimateffekterna i Arktis och flyttar fram positionen för att säkerställa egna geopolitiska intressen när dessa möjligheter framkommer som en följd av uppvärmningen. Många vill komma åt naturresurser i Arktis och det är väsentligt att i möjligaste mån vårda och bevara Arktis unika biologiska mångfald. Det är också viktigt att länderna med intressen i Arktis respekterar och värnar allt det som är unikt för Arktis. Som en följd av issmältningen kommer också nya farleder samt möjligheter till såväl gods-, krigs- och turistfartyg att förflyttas mer flexibelt till Arktis. Det kommer att kräva god samordning bland alla länderna och ett väl fungerande regelverk för att skapa en stabil fartygssäkerhet ur ett räddningsperspektiv men också en respekt mellan länderna att respektera och förebygga eskalering och eventuella fartygsincidenter. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, statsrådet. Det ser ut som en tanke att riksdagen håller nordisk debatt just den 15 juni. Den dag då flera länder bestämt att öppna upp gränserna mot varandra efter att de bryskt och utan koordination stängts för någon månad sedan som reaktion på pandemin. Men för svenskarna är det fortsatt stängt. Visst finns möjligheter för arbetspendling, men i grunden är det stängt. Tillbommat. Gränser som inte kan passeras. I Öresundsregionen, i Tornedalen, i Jämtland, Härjedalen, i Värmland, i Bohuslän. Herr talman, låt oss säga som det är. Det är ett misslyckande. Ett misslyckande för den svenska regeringen, men också ett misslyckande för våra relationer här i Norden. Herr talman, vi håller den här tiden på året traditionsenligt en debatt kring nordiska och arktiska frågor, år efter år. Utgångspunkten är den skrivelse som lämnas av Sveriges delegation till Nordiska rådet och regeringens skrivelse om arbetet i Nordiska ministerrådet. Det blir gärna lätt tillbakablickande i år mot 2019. Samtidigt finns det all anledning att med utgångspunkt i det som varit speja mot det som ska komma. Herr talman, jag har förtroendet att axla ordförandeposten i den svenska delegationen till Nordiska rådet. I den egenskapen kan jag nu tacka mina kollegor från alla partier för ett engagerat arbete. Och vi uppskattar också mycket den klokhet och kunskap som finns i det sekretariat under Lena Eklöfs ledning som vi har till vårt förfogande. Förra året, 2019, var intensivt och Sverige och därmed riksdagen ansvarade för och väl genomförde den 71:a sessionen vecka 44. Och det är någonting talmannen också kan ta med sig till alla medarbetare i riksdagen. Även en ny nordisk samarbetsminister finns på plats i Anna Hallberg och hon har redan ett flertal gånger prioriterat att träffa den svenska delegationen. Som vi konstaterar i vår skrivelse till riksdagen från delegationen. Jag citerar, Nordiska rådets roll är att ta initiativ där man ser problem som kan lösas på nordisk nivå eller där nya möjligheter kan tas tillvara genom nordiskt samarbete.
Vidare är Nordiska rådet rådgivande i frågor som rör två eller flera nordiska länder. Begreppet nordisk nytta är grundläggande, vilket innebär att de nordiska länderna samarbetar om sånt de kan göra bättre tillsammans än om de agerar var för sig. Det handlar om att förbättra medborgarnas vardag, erfarenhetsutbyte inför reformer på olika samhällsområden och att få genomslag för gemensamma nordiska värderingar i internationella sammanhang. Nordiska rådet består av 87 valda medlemmar från de nordiska länderna samt Färöarna, Grönland och Åland. Slut på citat. Sverige var 2019 ordförandeland i Nordiska rådet och ordförandeskapsprogrammet gick under temat Norden var dag, demokrati och folklig förankring. Den svenska delegationen vill under sitt ordförandeskap i Nordiska rådet sätta fokus på demokratins betydelse för våra nordiska länders välmående. Och delegationen vill även lyfta de nordiska ländernas unika samarbete och dess fundament, den breda folkliga förankringen. Den nordiska gemenskapen har sitt ursprung i ett nätverk av personliga kontakter över de nordiska gränserna. Och den nordiska integrationen och det nordiska samarbetet har av tradition en bred förankring. Herr talman! En av de prioriterade uppgifterna är just gränshinder. Att bekämpa, ta bort gränshinder. Att förhindra och lösa gränshinder innebär att Nordiska rådet kan bidra till att förenkla människors vardag. Gränshinder handlar om praktiska och vardagliga problem. För att främja ett mer integrerat Norden måste de hinder och den brist på information som på olika sätt gör det svårare att flytta, pendla, studera eller bedriva näringsverksamhet över gränsen i Norden bli färre. Återkommande teman om gränshinder handlar bland annat om e-recept, vård på distans, möjligheten att pendla, att studera och att arbeta i gränsregionerna, förbättrade villkor i byggbranschen, ömsesidigt erkännande av yrkeskvalifikationer, likställda utbildningar och krav på yrkeskompetens samt att undanröja hinder för kulturarbetare. Men då måste vi också ärligt konstatera att sättet att hantera pandemin utan synlig koordinering och före det migrationsströmmarna 2015 inte har bidragit till att öka den nordiska sammanhållningen. Vi talar om att ta bort gränshinder och idag ser svenskar hur gränsen söderut, västerut, norrut och österut bokstavligt talat är stängd. Tydligare hinder än så kan det knappast bli. Den politiska gruppering Moderaterna tillhör i Nordiska rådet och som jag leder har idag sänt iväg ett brev till sekretariatet i Nordiska rådet i Köpenhamn. Vi ledamöter uppmanar att en diskussion vid det första fysiska mötet som blir möjligt ska föras om hur Norden har hanterat pandemin. Det vore nyttigt att diskutera hur de enskilda länderna har reagerat på krisen och vad som inte har fungerat. Vi kan konstatera att de enskilda länderna har valt olika strategier och därför bör vi ålägga oss själva att se vad som kunde ha gjorts annorlunda och bättre. Detta för att säkerställa att vi står starkare inför en eventuellt kommande kriser. En debatt som inte bara är tillbakablickande utan just framåtsyftande. Covid-19 påminner oss om behovet av att fokusera på frågor och utmaningar som leder till nordisk nytta. Vår grupp la också tidigare fram ett förslag om hur en strategi skulle kunna utarbetas för ökat nordiskt samarbete i händelse av kris och påfrestningar, både militärt och civilt. En arbetsgrupp i Nordiska rådet tillsattes under ledning av min partivän Ville Rydman från Finland. Och vid vår session i Stockholm förra hösten kunde så Nordiska rådet anta en strategi för ökad samfundssäkerhet. Nordiska rådet har påmint statsministern om denna och avvaktar regeringarnas respons. I spåren av pandemin borde det exempelvis handla om vaccin, men det finns även andra hot som cybersäkerhet där vi i Norden borde kunna göra mer tillsammans. Herr talman, man skulle kunna påstå att det hettar till i Arktis, både som resultat av klimatförändringarna som av en ökad geopolitisk betydelse. I issmältningens spår tydliggörs kopplingen mellan klimatförändringar och militär säkerhet. Det ställer stora krav på en mer aktiv svensk Arktispolitik. Därför är det bra att vårt krav från Moderaternas sida om att regeringen måste återkomma till riksdagen med en skrivelse för att förankra en kommande Arktisstrategi nu blir verklighet. Det ryska agerandet i vårt närområde har utvecklats i en fortsatt aggressiv riktning med ett tydligt avståndstagande från den europeiska ordningen för fred och säkerhet. Samtidigt blir de kinesiska maktambitionerna i Arktis allt mer påtagliga och utmanar nordiska intressen.
Den ryska inriktningen i arktispolitiken är tydlig i sin strävan att kontrollera Nordostpassagen, sjövägen, norr om Europa och Asien, så långt som möjligt, till havs såväl som i luften. Arktis utgör därtill en central plats för de ryska kärnvapnen och dess andra slags förmåga av stor betydelse för Rysslands säkerhetsdoktrin. Folkrepubliken Kina har under senare år tydliggjort sina arktiska ambitioner. Det allt mer offensiva agerandet motiverat utifrån termer av att vara en nära Arktis stat inom citationstecken ställer nu centrala frågor om Pekings syn på havsrätten, mellanstatligt samarbete och internationella normer. Allt detta ställs på sin spets. Det kan noteras att den kinesiska synen på Arktis som ett för världen gemensamt och delat arv skiljer sig ordentligt från hur man ser på det sydkinesiska havet. Den kinesiska viljan att påverka utvecklingen i regionen har tydliggjorts än mer under de senaste åren tillsammans med Ryssland som väl som på egen hand, bland annat med lanseringen av en polar sidenväg. Island, Grönland och Färöarna påverkas nu allt tydligare av kinesiska maktambitioner. Kina investerar i telekominfrastruktur och mineralutvinning, liksom ambitionen är tydlig att förvärva hamnar och upprätta flygfält. Herr talman, Norden är vår naturliga plats. Våra grannländer är de allra viktigaste för oss. Inte bara Norden, utan också de tre baltiska republikerna Estland, Lettland och Litauen förtjänar att nämnas då vi talar om nordiska frågor och vad som händer i Östersjöområdet. Tyvärr måste det konstateras att det finns en hel del slag som riktas mot det nordiska, särskilt i Öresundsregionen. Trots att bron mellan Skåne och Själland firar 20 år om ett par dagar den 1 juli. För en tid sedan var det stor uppmärksamhet kring orenat avloppsvatten som pumpades ut och riskerade att ytterligare pumpas ut från dansk sida i Öresund. Tyvärr var det många som uppfattar att stödet från Stockholms sida var begränsat. På samma sätt som det uppfattas som begränsat när det gäller gränsen. Vi håller öppet så att danskar kommer in till den skånska sidan, men samtidigt så förnekas vi från Skåne möjligheten att ta oss till Danmark. Tillsammans med alla mina moderata kollegor från Skåne skrev vi en debattartikel i Kvällsposten, och jag ber att få citera lite ur den. Öresund mår naturligtvis inte bra av att alldeles ofiltrerat avloppsvatten pumpas ut. Tvärtom har genom åren på många sätt den unika havsmiljön understrukits. I samband med bygget av Öresundsbron för drygt 20 år sedan stod just vattenmiljön i centrum för en hård tillstånds- och prövningsprocess. Från dansk sida har alltid skallen kunnat höras riktat mot kärnkraftsreaktorerna i Barsebäck som nu också stängts i förtid genom politiska beslut. Det har varit märkligt tyst från alla dessa så bullriga aktivister. För det andra är det också fråga om att värna det viktiga samarbetet mellan Skåne och Själland. Vi är en delad Öresundsregion. Slutcitat. Herr talman, så är det. Vi är många som i gränsbygder har en delad region med Danmark, med Norge, med Finland. Och tillsammans har vi alla ett delat Norden. Det borde förpliktiga. Tack! Tack! Ordet för anförande går till Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, tack för ordet. Jag vill börja med att yrka bifall till utrikesutskottets betänkande UU14. De nordiska ländernas gemensamma historia, våra språkliga likheter och gemensamma värderingar har inneburit en styrka för miljontals människor i vår del av världen. Tidigare generationer i de nordiska länderna har gett oss frihet och självständighet, men också demokratier byggda på kristen etik och västerländsk humanism. Värderingarna finns i lagstiftning, i normsystem och i synen på människovärde, jämlikhet och personlig frihet. Det nordiska kulturarvet med våra gemensamma värderingar binder samman de nordiska länderna och skapar tillit. Mot bakgrund av detta är det oroande att se de svårigheter och de spänningar som har uppkommit i
gränsområden till följd av coronapandemin. Gränser har stängts, friheten och rörligheten begränsats. Det drabbar individer och familjer, och det drabbar ekonomi och företag. För besöksnäring och handel på gränsen till Norge har den pågående pandemin inneburit ett intäktsbortfall på 90-95% i vissa fall. På gränsen mellan Sverige och Finland har kravallstaket satts upp för att förhindra att människor kan handla och röra sig som man brukar. Herr talman, verkligheten i våra gränsnära nordiska lokalsamhällen har i generationer präglats av samverkan, samförstånd och goda relationer. Människor har inte bara haft arbetet på andra sidan nationsgränsen, utan också fritidshuset och favoritbutiken. Och inte sällan så har också de allra närmaste funnits där, släkt och vänner. Allt detta, den fungerande gränsnära tillvaron, sätts nu på prov. Samhällsgemenskapen över nationsgränserna riskerar att urholkas. Samtidigt minskar den ekonomiska tryggheten för alla. I coronapandemins spår måste varje land ta ansvar för sina medborgare och de åtgärder som krävs för att stoppa smittspridning och ohälsa. Om det råder det inga tvivel. Samtidigt är det uppenbart att den svenska regeringen i större utsträckning skulle ha vägt in perspektivet och erfarenheterna från våra närmaste grannländer i sin coronastrategi. Om inte samordning i detalj, så borde de svenska åtgärderna ha varit mer i överensstämmelse med, mer i samklang med de som har vidtagits i Norge, Danmark och Finland. Mot den bakgrunden är det centralt att dialogen mellan de nordiska länderna nu värnas. Att större hänsyn tas från alla nordiska regeringar till de tusentals människor och företag som lever i våra gränsområden. Herr talman, det nordiska samarbetet behöver utvecklas när det gäller krisberedskap. Så är det också när det gäller försvars- och säkerhetspolitik. Rysslands upprustning och anfallskrig i Georgien och Ukraina ger en hotbild också mot Norden och inte minst mot våra baltiska vänner. Stormakternas ökande intresse för Arktis är oroande. Med smältande isar öppnas nya handelsvägar som gör att fiske, liksom olje- och gasutvinning, med största sannolikhet kommer att öka. När Arktis fullt ut kan utnyttjas för sjötransporter till Europa kommer transportsträckan från Japan, Sydkorea och norra Kina att förkortas med 40%. Det leder till ekonomiska vinster, men också till en stormaktskamp om kontrollen över nya handelsvägar och viktiga naturresurser. Militärt har Arktis under lång tid varit av stor strategisk betydelse för Ryssland, som tydligt har ökat sin militära närvaro i området. Huvuddelen av landets kärnvapenbestyckade ubåtar har sina baser på Kolahalvön. För USA:s del är Arktis på motsvarande sätt viktigt för skydd mot interkontinentala robotar. Herr talman, för Kristdemokraterna så är arbetet inom Arktiska rådet för dialog, för avspänning, en prioriterad fråga. När stormakterna gör anspråk på Arktis och trappar upp sin militära närvaro måste de säkerhetspolitiska frågorna få en mer framskjuten plats inom ramen för det nordiska samarbetet. Vi ser därför fram emot att ta del av regeringens arbete
med att förnya och revidera Sveriges nationella Arktisstrategi i enlighet med vad utrikesutskottet har efterfrågat. Norden och de nordiska ländernas närområden ska även i framtiden för kommande generationer präglas av fred, frihet och jämlikhet. Värderingar byggda på solidaritet över nationsgränserna. Tack. Tack. Ordet för anförandet går nu till Fredrik Malm, Liberalerna. Jag ser inte honom här i salen. Så då får vi gå vidare. Och jag lämnar istället ordet till statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna, som har ordet för anförande. Varsågod. Herr talman. Under våren har jag haft glädjen att träffa den svenska delegationen till Nordiska rådet vid ett fysiskt möte i januari och vid två digitala möten dessutom. Och jag vill tacka för en god dialog och för de konstruktiva förslag som Nordiska rådet har kommit med för hur vi bäst tar visionsarbetet vidare. Idag är jag här för att redovisa resultaten för det nordiska samarbetet under förra året med utgångspunkt i den skrivelse som regeringen lämnade till riksdagen i mitten av mars. Men jag vill också ta tillfället i akt att tala om det nordiska samarbetet i förhållande till det rådande läget. Covid-19-pandemin har inneburit gränsrestriktioner, nya gränshinder i vår vanligtvis så integrerade region. På många områden har krisen också inneburit en intensifiering av den nordiska dialogen. Jag vill också passa på att blicka framåt och tala om vilken riktning regeringen vill se av det nordiska samarbetet framöver. Vi har en långsiktig vision att Norden ska bli världens mest hållbara och integrerade region till 2030. Och det är väldigt viktigt att vi står fast vid den. Men inledningsvis, resultat från 2019 och det fortsatta arbetet med visionen. Förra året så uppnådde vi flera viktiga resultat i det nordiska samarbetet. Jag tänkte nämna två exempel. De nordiska statsministrarna antog en deklaration om nordisk koldioxidneutralitet i början av året. Deklarationen innebar att vi ökar våra ambitioner och vårt samarbete på klimatområdet. I oktober antog också de nordiska kulturministrarna en deklaration om kulturarvet som en förutsättning för trygg och fredlig utveckling i världen och betydelsen av att förhindra olaglig handel med kulturföremål. Detta är två av flera exempel på resultat i det nordiska samarbetet förra året. Men framförallt, som ni känner till, så antog statsministrarna en ny vision för hela det nordiska samarbetet under 2019. Norden ska bli världens mest hållbara och integrerade region till 2030. Och för att förverkliga visionen beslutade man också om tre strategiska prioriteringar som sträcker sig fram till 2024. Ett grönt Norden, ett konkurrenskraftigt Norden och ett socialt hållbart Norden. Visionen ska omsättas i tydliga mål och konkreta aktiviteter som är enkla att följa upp och leder till åtgärder som bättre svarar mot de höga förväntningarna som nordborna har på samarbetet. Visionen är ett viktigt steg mot att säkerställa större nordisk nytta för våra medborgare och för våra företag och för att stärka den gemensamma nordiska identiteten. Nu pågår arbetet med att förverkliga visionen. Tidigare i år fattade samarbetsministrarna beslut om en omfördelning om ungefär en femtedel av Nordiska ministerrådets budget för att styra verksamheten mot visionen. Ett intensivt arbete pågår också med att utarbeta handlingsplaner och projekt som ska leda oss mot målet. Från svensk sida understryker vi att fokus ska vara på konkreta projekt och mätbara mål. Men det råder ju inga tvivel om att det nordiska samarbetet har ställts inför stora utmaningar under coronakrisen. De nya utmaningarna förändrar dock inte vårt långsiktiga mål. Vi ska bli världens mest hållbara och världens mest integrerade region. Tvärtom gör krisen det ännu viktigare att sträva mot att förverkliga den här visionen. De nordiska samarbetsministrarna är överens om att vi måste fortsätta prioritera visionsarbetet för att svara upp på det tydliga uppdrag vi har fått av statsministrarna. Vi måste därför vara flexibla, vi måste undersöka möjligheten till nordiskt samarbete kopplat till coronakrisen och att det går hand i hand med visionsarbetet. Lite kort bara om gränsfrågor och gränshinder under förra året och vårt arbete där innan jag återkommer till frågan om den kris vi befinner oss i just nu.
När det gäller arbetet med undanröja och förebygga gränshinder så har vi under 2019 löst 8 nordiska gränshinder. Bland annat problem kopplade till ersättning vid föräldraledighet i Sverige, till folkbokföring i Norge. Men i år har också gränshinderrådet beslutat att fokusera på kvalitativa målsättningar. Särskilt prioriterat det ömsesidigt erkännande yrkeskvalifikationer. Elektronisk ID fungerar över nordiska gränser, harmonisering av byggregler. Och för mig är det nya fokuset på kvalitativa målsättningar det är välkommet. Det är viktigt att vi löser ut gränshinder som gör stor skillnad för våra medborgare. Under våren tillträdde en ny svensk representant i Gränshinderrådet. Det är tidigare landsbygdsminister Sven-Erik Bucht. Sverige ska nu ta en ännu mer aktiv roll i Gränshinderrådet. Och jag har stor förtroende för att Sven-Erik Bucht kommer att ta sig an de här frågorna med både kunskap och entusiasm. Vi ser på Norden som en av världens mest sammanvävda regioner. Våra medborgare är vana vid att kunna leva och röra sig över gränserna. Både i sitt arbete och i sina sociala kontakter. Men herr talman, de nordiska länderna har drabbats olika hårt av coronapandemin och har delvis valt olika strategier för att minska smittspridningen. De gränsrestriktioner som våra grannländer har infört har fått omfattande konsekvenser, inte minst i våra just integrerade gränsregioner, för gränshandel, för besöksnäring och för de vardagliga kontakterna över gränserna. Situationen innebär en prövning för den naturliga gemenskap och det ömsesidiga beroende som byggs upp i gränsregioner under lång tid. Vi måste säkerställa att det vardagliga utbytet kan börja fungera över gränserna igen. Naturligtvis på ett ansvarsfullt sätt. För gränspendlare så har krisen inneburit oklarheter vad gäller om anställningslandets eller bosättningslandets regler ska kunna gälla. Flera av de problem som har uppstått har snabbt kunnat lösas, till exempel när det gäller frågor kopplade till socialförsäkringstillhörighet. De nordiska ländernas regeringar arbetar tillsammans med myndigheter för att lösa resterande gränshinder som uppkommit till följd av krisen. Tillsammans utgör Norden världens 11:e största ekonomi. Vi är ofta varandras största handelspartner. 65 000 människor arbetspendlar normalt över de nordiska gränserna. Det är avgörande att den positiva utvecklingen mot världens mest integrerade region inte riskeras till följd av de åtgärder som vidtas för att förhindra spridningen av covid-19. Sedan mars månad, då flera länder i närområdet införde inreserestriktioner, har regeringen haft en tät dialog, jag skulle säga mycket tät dialog med våra nordiska kollegor om vilka konsekvenser detta innebär. De senaste veckorna har den svenska regeringen arbetat hårt för att nå en gemensam nordisk lösning för gränsfrågor och resande. Vi vill se en öppen region och det fortsätter vi arbeta för. Det finns en oro, det finns en frustration över situationen, inte minst i våra gränsregioner. De är hårt prövade. Längs gränsen mot Norge har den viktiga gränshandeln stannat av. Vid gränsen mot Finland har sociala kontakter med vänner och familj på andra sidan gränsen satts på paus. I Skåne har det funnits en upprördhet över att danskar besökt Sverige medan svenskar inte kunnat resa till Danmark på samma sätt. Sverige har inte stängt våra gränser i Norden och det är viktigt att komma ihåg att det har betydelse för vår turistnäring och för vår ekonomi när andra nordbor besöker Sverige. Men alla i Sverige, även besökare, ska naturligtvis följa gällande regler och rekommendationer kopplade till covid-19. Det finns några steg på vägen mot en öppning och det är positivt. Finland öppnar till exempel upp för svenskar som har en stuga eller partner och besöker Finland. Det är också positivt att möjligheten att öppna upp mer mot Sverige kommer att prövas igen om en till 2 veckor. Vi hade ju dock gärna sett att våra nordiska grannländer kommit med besked om en mer långtgående öppning och en mer successivt stegvis öppning, särskilt för våra gränsregioner. Men vi fortsätter ju ha nära dialog om detta och hur restriktionerna nu kan öppnas steg för steg och region för region. Den nordiska dialogen har på många plan, skulle jag vilja säga, intensifierats under krisen. Det har visat med extra stor tydlighet på hur viktigt det är ett gott nära samarbete och en nära dialog. Ett arbete pågår också för att närmare undersöka förutsättningarna för tillverkning av medicinsk skyddsutrustning med svenska licenser. Finland. Sverige och Norge har också kommit överens om att Sverige ska få köpa narkosmedel med avsikt att senare kunna sälja narkosmedel tillbaka till Norge för att återställa den nordiska beredskapen. Det här är exempel på när dialogen också har varit verksam i krisen och samarbetet. De nordiska näringsministrarna har inrättat en högnivågrupp som ska definiera områden där de nordiska länderna kan arbeta tillsammans för att starta om sina respektive ekonomier. Genom konstruktivt och pragmatiskt arbete har också den nödvändiga arbetspendlingen kunnat fortsätta även under covid-19-pandemin. Det har varit viktigt för att värna samhällskritiska funktioner, till exempel försörjning av personal till sjukvården.
Men coronakrisen har visat att vårt nordiska samarbete måste stärkas mer i flera avseenden. Jag har därför föreslagit för mina samarbetsministerkollegor att vi måste tydliggöra vårt ansvar som nordiska samarbetsministrar. Hur ska vi kunna vara mer koordinerade vid kriser? Både vid krisens inledning, under krisen och vid avslutande av en kris. Vi behöver ett förtydligande av detta. Mitt förslag har vunnit stort gehör hos alla nordiska samarbetsministerkollegor. Och vi kommer nu att ta fram en sådan modell. Vi behöver nu lägga grunden för att stärka den nordiska samverkan. Jag ser fram emot att ta mig an det arbetet och fortsätta det goda arbetet med såväl riksdagen som Nordiska rådet. Tack för ordet. Tack. På statsrådet Anna Hallbergs anförande har Hans Wallmark, Moderaterna, Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, Aron Emilsson, Sverigedemokraterna och Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, begärt replik. Ordet för replik går först till Hans Wallmark, Moderaterna. Herr talman, precis som statsrådet konstaterade så har hon som ny minister med ansvar för det nordiska samarbetet varit en flitig gäst i den delegation som jag leder till Nordiska rådet, och det är uppskattat. Dessutom har jag berömt statsrådet därför att hon brukar ge väldigt distinkta och tydliga svar på de många frågor som aktiva ledamöter i delegationen ställer. Jag hoppas att hon kan vara lika tydlig på de frågor jag tänker ställa. Jag ska börja med den första frågan, och det handlar om de stängda gränserna. Statsrådet hänvisar till att det är en tät dialog. Man har arbetat hårt. Men ändå så är ju gränserna stängda. Det är påtagligt så. Norrut, söderut, österut, västerut. Och då måste jag ändå ställa frågan, vad gör statsrådet för bedömning varför andra länder behandlar Sverige på det här sättet? Jag tror nämligen inte att man är elak från norsk sida, eller från finsk sida, eller från dansk sida. Utan man gör ju detta utav någon anledning. Har statsrådet som företrädare för den sittande regeringen reflekterat kring varför Sverige möts utav de här stängda gränserna? Herr talman! I lördags så sa utrikesministern, och jag citerar, hon sa det i tv: vi hade hoppats på att man skulle gå längre, slutcitat. Igår intervjuades statsministern i Agenda i tv. Jag kunde inte riktigt begripa vad han försökte säga. Så därför kanske statsrådet kan hjälpa mig. Varför håller Norge, Danmark, Finland gränserna stängda mot svenskar som vill ta sig över till Tornedalen, i Öresundsregionen, i Värmland, Härjedalen, i Bohuslän? Varför är de stängda mot Sverige? Tack. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Tack, Hans Wallmark, för frågan. Vi är ju olika hårt drabbade i Norden, och Sverige är hårdast drabbade av pandemin. Att de nordiska grannländerna inte öppnar upp fullt ut för Sverige har ju, enligt mitt, har att göra med att man vill värna smittskyddsbekämpningen i våra grannländer. Sverige är hårdast drabbat i Norden. Så det är ju naturligtvis förklaringen. När det gäller vad vi hade hoppats på från regeringen och verkat för, och fortfarande verkar för när det gäller gränsöppningen, så handlar det ju om att vi inte ser Sverige som en enda region vad gäller smittoläget. Utan vi har en lägre grad av smitta i flera av våra gränsregioner. Det har vi också framfört, och vi har också haft en nära dialog med Folkhälsomyndigheten, som i sin tur har haft en nära dialog med sina kollegor i de andra nordiska länderna för att kunna påvisa de skillnader som finns i Sverige. Framförallt i Stockholmsregionen hårdast drabbat. Och det har varit anledningen till att vi har haft förhoppningen och fortfarande har förhoppningen om att kunna öppna steg för steg och framförallt i våra gränsregioner för att underlätta både för ekonomin men också för de sociala kontakterna. Så det är svar. Tack. Tack, Hans Wallmark. Tack, herr talman. Jag vill säga, herr talman, att än en gång så har statsrådet gett prov på att ge ett ärligt svar. Det uppskattas. Tyvärr är det ett väldigt tråkigt svar. Därför att det avslöjar konturerna av en misslyckandets politik. Det är beklagligt.
Jag önskar statsrådet tillsammans med regeringskollegor, tillsammans med de övriga regeringarna i de nordiska länderna, all lycka till i att försöka hitta den typen av delregionala lösningar eller steg på en öppning. Men jag kan konstatera att idag, den 15 juni, när gränser öppnas upp i Europa, när gränser öppnas upp i vårt närområde, så förblir de stängda mot svenska medborgare som vill ta sig över till Norge, som vill ta sig över till Finland, som vill ta sig över till Danmark. Det kan inte beskrivas med någonting annat än ordet misslyckande. Jag har en andra fråga. Jag konstaterade precis att regeringen också har ställt sig bakom ett ganska omfattande stödpaket till SAS och till svensk flygindustri. Det handlar om betydande miljarder. Men i det så kom också det tillväxtfientliga beskedet om att det inte blir någon utbyggnad av Arlanda. Och då undrar jag bara om man från svensk regerings sida har ringt och gratulerat den danska regeringen. Därför att det här är ju naturligtvis ett gott besked för Danmark och Kastrup. Kastrup kommer nu att etablera sig som den stora flygplatsen för nordisk och skandinavisk trafik. Det är ett gott besked till Danmark. Det är delvis också ett gott besked till sydsvenskar. Den dagen, herr talman, den dagen gränserna åter öppnas upp i Öresundsregionen. Så jag hoppas att man har framfört detta glädjande besked till Danmark. Arlanda, Stockholmsregionen, det är att beklaga. Tack. Tack. Slutreplik, statsrådet. Tack, herr talman. Det är alldeles för tidigt att tala om ett misslyckandes politik. Sverige har varit hårt drabbat av coronapandemin. Huruvida det beror på reseströmmar i kombination på att smittan har sökt sig in på äldreboendet, det måste vi titta på. Vi ska nu tillsätta en nationell kommission. Vi ska utvärdera detta. Och det är alldeles för tidigt att dra de slutsatserna att den väg vi har valt på inrådan av våra experter och våra myndigheter är att det är ett misslyckandes politik. När det gäller stödpaketet i SAS så tänkte jag inte ytterligare kommentera det genom att säga att det är naturligtvis ett nordiskt intresse av att ha flygbolaget SAS fortfarande vid uppstarten av ekonomin, så är det oerhört viktigt att ha ett flygbolag som är fullt berett att kunna ställa upp för den nödvändiga infrastruktur som SAS svarar för i Norden. Och vad gäller Arlanda och utbyggnaden av Arlanda så handlar det om att man har skjutit upp beslutet och får återkomma till det i en senare debatt. Tack, herr talman. Tack, därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, tack så mycket för ordet. Vi debatterar ju egentligen 2019s verksamhet inom det nordiska samarbetet. Men med den situation som vi har så är det ju självklart och naturligt att den nuvarande situationen blir huvudtema i den här debatten. Jag noterar ju och ser att vi alla, oavsett partifärg, ser allvaret i situationen och beklagar den situation som nu råder i gränsområdena och i relationerna mellan våra nordiska grannländer med anledning av det som har hänt. De stängda gränserna är naturligtvis ett nederlag för oss alla och framförallt naturligtvis för den regering som har haft ansvaret under den här krisen. Det vi har sett är ju, och det är ju svårt att blunda för, att Sverige har inte bara högre utan väsentligt högre dödstal än de nordiska grannländerna. Det vi har sett är en större smittspridning i Sverige. Det vi har sett är samtidigt en, ska vi säga, mindre andel genomförda tester än i våra grannländer. Och min fråga till statsrådet är egentligen mot bakgrund av att verkligheten ser ut så här. Är det inte rimligt och naturligt att våra nordiska grannländer reagerar på det sätt som de gör i den här situationen? Och är försiktiga, vill skydda sin egen befolkning och därmed stänga gränserna mot Sverige. Tack. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Det är ju självklart rimligt att vi alla regeringar och länder, vi gör allt för att över tid ha en smittskyddsbekämpning som värnar liv och hälsa och ekonomi.
Vi hade hellre sett från regeringens sida att man hade haft en mer flexibel syn på gränsöppningen. Som jag poängterade tidigare idag så är ju smittspridningen i Sverige där det finns stora regionala skillnader. Det är det vi har påpekat för våra nordiska grannländer. Jag har full respekt för att man vill göra allt för att hålla ner i smittan i våra grannländer. Men när man tittar på de skillnader som råder mellan Skåne, Köpenhamn, i Tornedalen, i flera av våra gränsregioner mot Norge, så ser inte vi att det är fullt motiverat att ha stängda gränser just i de regionerna. Och det är det vi har verkat för. Vi har också verkat för att tillsammans, som jag sa, med våra respektive folkhälsomyndigheter hitta lösningar, regionala lösningar, där man periodvis eller varannan vecka kan utvärdera hur smittoläget förändras i olika regioner och man därmed kan öppna upp successivt mer och mer förhoppningsvis. Det är den taktiken vi har haft i vår dialog. Jag tycker vi har också vunnit framgång när det gäller till exempel i Finland när man från början vill stänga gränserna helt, att också säga arbetspendling är tillåtet och så vidare. Och nu öppnar man upp lite grann mer till exempel i finska gränsen. Så att det här är ett successivt arbete utan att egentligen vilja kritisera våra nordiska grannländer för att till viss del vilja ha fortsatt stängda gränser. Men att stänga så pass helt som det är idag, det har vi sett att det har inte funnits regionala motiv för detta. Tack, herr talman. Tack, Lars Adaktusson. Tack, herr talman. Jag noterar när jag lyssnar till regeringens företrädare och även statsrådet Hallberg att det är ungefär samma svar. Det är ungefär samma talepunkter när det gäller den regionala smittspridningen och skillnaderna i landet. Däremot så noterar jag ingen som helst självkritik från den svenska regeringens sida. Igår medverkade statsministern i SVT:s Agenda och fick frågor om just detta. Och det fanns inte en tillstymmelse av självkritik. Trots de höga dödstalen, trots att smittspridningen är större än i de övriga nordiska länderna, trots att vi inte har genomfört tester i den utsträckning som andra länder har gjort. Jag tror att när det nu är viktigt att värna det nordiska samarbetet så är det också viktigt att signalera att Sverige inte har agerat på rätt sätt, eller den svenska regeringen inte har agerat fullt ut på rätt sätt i den situation som råder. Och för att överbrygga de motsättningar som vi ser idag och de spänningar som finns idag, så vore det inte bara klädsamt utan det vore också viktigt och väsentligt att från regeringens sida visa en viss självkritik i hanteringen av den här krisen. Så min vädjan till Anna Hallberg är att regeringen ska ha en något mer självkritisk analys av den situation vi befinner oss i. Tack. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Varje dödsfall till följd av covid-19 är ju givetvis en tragedi. Vad kunde vi gjort annorlunda? Vad har vi gjort som har varit rätt? Vad har vi gjort som kunde gjorts bättre och så vidare? Det är för tidigt att säga. Och det finns också ett stort behov, både när krisen är över men redan nu när vi kommer att tillsätta en kommission, att utvärdera detta. Självkritik handlar ju också om att vi har ett alternativ och att vi har en förståelse för vad det alternativet hade kunnat varit. De faktauppgifterna har vi inte på bordet idag. Men jag vill verkligen betona det, att det är ju självklart så att det är en tragedi att vi har så pass många avlidna i Sverige. Vi behöver utvärdera det här nu. Vi har inte lyckats skydda våra äldre i tillräcklig utsträckning. Huruvida det är en effekt av coronastrategin eller en effekt av den äldreomsorg vi har i Sverige och en effekt av många års politik när det gäller äldreomsorgen, det behöver vi också utreda. Vi behöver åtgärda detta. Så att när det handlar om självkritik, jag vet inte om ordet är rätt valt, men det är en oerhört allvarlig situation som vi befinner oss i Sverige idag. Och det tror jag har framgått från alla regeringens företrädare. Och vi ska också utvärdera detta.
vad som ska göras framåt vid nästa kris, vad som kunde gjorts bättre och så vidare. Det ska den här kommissionen nu och den utvärdering vi gör. Och jag tror också, som vi hörde tidigare, att vi vill också jämföras med andra länder och se vad vi kunde gjort annorlunda och vad de kunde gjort annorlunda framöver. Så det här är ett pågående arbete, och det är ett arbete som vi måste ta framåt med oss. Tack, herr talman. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Jag påminner alla debattörer om att det här är en debatt om Nordiska rådet och inte en allmän debatt om coronapandemin. Aron Emilsson. Tack, herr talman. Jag tror att vi alla delar visionen och bilden egentligen av att Norden ska vara världens mest integrerade region. Vi har också ett antal olika yrkanden för att komma dit på bordet idag när vi behandlar de följdmotioner som finns till regeringens skrivelse och den här årliga Nordendebatten. Men vi har samtidigt en situation där, precis som Hans Wallmark tidigare nämnde, förankringen och människors förtroende för att det här ska vara en möjlig vision att uppnå är skjuten i sank genom den senaste tidens diametralt motsatta strategier för att hantera coronakrisen. Och någonstans så räcker ju inte längre vackra ord, utan jag hör ju statsrådet nämna att vi har drabbats olika hårt. Smittan har sökt sig in till äldreboenden och så vidare, men det är ju inte riktigt så. Alltså, vi har ju drabbats i den omfattning vi har därför att vi har vidtagit en rad åtgärder som inte visat sig vara en korrekt rimlig strategi i förhållande till våra grannländer. Och det är ju resultat av politiska beslut. Och vi har ju också en situation där smittan har kunnat sprida sig vid äldreboenden på grund av just de besluten. Generalfelet, skulle jag påstå, är att de nordiska statsledningarna, statsministrarna, samhällsministrarna, inte satte sig ner initialt väldigt tidigt i ett skede och diskuterade gemensamma likartade direktiv till berörda respektive myndigheter och andra institutioner och aktörer för att försöka tackla det så gemensamt som möjligt. Så min fråga är, hur vill nu statsrådet Anna Hallberg koordinera de insatser som ska göras framåt och utvärdera de insatser som har gjorts i en sån här nordisk coronakommission? Är man beredd att sjösätta den, och vad vill man se att ska ingå där? Tack. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Och jag kan säga att det verkligen inte bara varit vackra ord. Det har varit ett hårt arbete för att lösa pragmatiska frågor successivt. Att tillåta arbetspendlingar, tillåta sjuksköterskor och undersökare komma till sina arbetsplatser på andra sidan gränsen i Tornedalen. Att erbjuda finländska boende på norra sidan att också få ta del av IVA-platser vid Sunderbyns sjukhus i Region Norrbotten och så vidare och så vidare. Det har varit ett långt ifrån bara vackra ord, utan det har verkligen varit ett pragmatiskt arbete för att göra allt vad vi kan för att öppna upp gränserna. Att påvisa hur låg smittan är i Strömstad jämfört med i Stockholm till exempel. Att också försöka få en förståelse för att vi behöver ha en integrerad Öresundsregion. Vi har kommit en liten bit på väg, men långt, långt därifrån att vi är nöjda, självklart. Jag håller med Aron Emilsson om att vi måste vara mer koordinerade mellan de nordiska länderna i en krissituation. Det gick väldigt snabbt. Det finns förståelse för det från oss alla, att vi var tvungna att agera snabbt, men vi borde stänga ner mer koordinerat, en bättre dialog inledningsvis, men också nu när vi öppnar upp ska vi vara mer koordinerade. Och det var därför jag har tagit initiativet att vi nordiska samarbetsministrar i alla fall måste ha en tydligare modell för hur ska man samverka i en kris. Vad är vårt ansvar som nordisk samarbetsminister? Har vi samma syn på det? Vi behöver ha någon form av mera, man kallar det för code of conduct, hur vi förhåller oss till i en kris och hur vi samtalar och vi har en dialog. Inte bara informerar utan också diskuterar oss fram till ett förhållningssätt vid nästa krissituation. Så att, och att vi i det här läget skulle ha redan nu svar på vad som har gått rätt och vad som har gått fel i vår respektive smittbekämpning i de olika länderna. Det som sagt, jag har sagt tidigare, det är för tidigt att utvisa. Vi måste utvärdera detta när tidigare. Tack. Tack, Aron Emilsson. Tack, herr talman. Jag är väl medveten om att det görs väldigt mycket viktigt och angeläget dagligen i gränsområdena. Där delar jag statsrådets uppfattning och också hört det av aktörer själva i gränsregionerna. Problemet är bara det att när
den så att säga överordnade statssamordningen inte finns på plats, det är då man märker att den folkliga förankringen till det nordiska samarbetet utmanas i grundvalarna. Och detta menar jag allvarligt i förhållande till visionen. Statsrådet nämnde tidigare att det finns ett antal prioriteringar relaterade till den vision som man nu har fastslagit för det nordiska samarbetet, och det finns ett antal prioriteringar som då ska föranleda beslut i den nordiska samarbetsbudgeten. Men precis som jag tidigare har ställt frågan till statsrådet, så vill jag ställa den här idag också kring just det att hur beredd är man så att säga att anpassa kartan efter verkligheten när terrängen ändrar sig? För det här är ju prioriteringen som ändå slogs fast innan coronakrisen, innan vi hade de enorma utmaningar vi idag har inom hälso- och sjukvårdssamarbetet och för både forskningen och den medicinska situationen. Vi har ju från partigruppen Nordisk Frihets sida, som jag har förtroende att vara ordförande för, i presidiet drivit på för att man till exempel nu borde ställa om resurserna till att fokusera på dels ökade insatser för samnordisk pandemiforskning, att kunna sjösätta och implementera delar av krisberedskapsstrategin mer skyndsamt än man kanske tidigare hade tänkt, och inte minst se över just förmågan och möjligheten till att mobilisera gemensamma beredskapsresurser, till exempel samordna lager och så vidare. Jag vet också att Socialdemokraterna inom Nordiska rådet har uttryckt stöd och själv också drivit ett liknande förslag vårt eget om just lagsamarbete eller ett gemensamt lagråd som just kan koordinera lagstiftning initialt och proaktivt för att vi inte ska hamna i de här svåra gränshinderproblematiken. Är man beredd från statsrådets sida att driva detta i regeringen och samarbetet? Tack. Statsrådet, slutreplik. Tack, herr talman. Ja, för att återigen understryka hur viktigt det är, och att jag håller med Aron Emilsson om att vi behöver ha en överordnad samordning, allt ifrån statsministrar, statsråd, samarbetsministrar och så vidare. Och det är en lärdom efter den här krisen, och vi behöver diskutera detta tillsammans i Norden på olika nivåer, hur vi ska möta detta på ett mer effektivt sätt framöver. Ja, visionen är ju prioriterad. Jag ser också att visionen, alltså vägen mot visionen har ju förändrats med anledning av coronakrisen. Om vi till exempel tittar på krisberedskapen så är det ju en ännu mer angelägen fråga. Situationen har ju verkligen tydliggjort att vi behöver en tätare nordisk koordination i kriser. Vi har ju omdisponerat budgeten initialt för att också styra mer mot visionen. Vi har också diskuterat nu vid nordiska samarbetsminister att vi behöver ta en del av budgeten ytterligare för att styra om. Och vi ska diskutera det vid vårt möte nu i juni, och även vid beslutet i höst så kommer det komma upp som ett förslag, tror jag, att vi behöver också se om vi ytterligare en del av budgeten behöver disponeras om för att också kunna hantera den här krissituationen som vi nu har haft, för att kunna vara ytterligare, ha en beredskap för att ta oss ur krisen och hantera den här typen av pandemier. Så det är helt rätt att budgeten har omdisponerats en gång för visionen. Vi behöver också se över om vi behöver göra ytterligare förändringar i budget med anledning av krisen och för att öka den gemensamma krisberedskapen i Norden. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Hej. Jag vill först lyfta att det uppskattas verkligen att försöka tydliggöra ansvar vid krishantering. Det är någonting som vi har lyft tidigare. Och jag tror att vi kommer behöva ta många lärdomar från den här krisen. Men nu är det så här att Norge öppnar och stänger gränserna beroende på antal smittade. Samtidigt så håller vi på här i Sverige att öka antalet provtagningar. Vilket kommer att leda till att våran smittkurva kommer att liksom förlängas. Det blir nästan kontraproduktivt att bli mycket mer noggrann i smittspårningen. Och då undrar jag lite kring Norges förhållningssätt just till de här siffrorna. Då, man skulle kunna dra det så långt och säga att Norges gränsöppnande kan bidra till att länder faktiskt minskar sin smittspårning för att kunna skynda på den
det öppnandet och kunna snabba på förhållandena mellan länderna. Jag undrar om statsrådet har ifrågasatt detta tillvägagångssätt. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Ja, vi har ju ökat ju antalet testningen ökar ju markant nu i Sverige, och då är det ju det sannolika absolut att vi kommer hitta fler smittade. Mm. Det överordnat är ju smittbekämpningen. Vi går in i en fas nu där det är möjligt att börja testa. Allt fler regioner går ju också ut nu och testar, spårar, isolerar. Testar, spårar, isolerar. Det är det som blir nu strategin i denna fas som vi är i nu i Sverige. Det är överordnat. Det kan på kort sikt få negativa effekter för möjligheten till gränsöppning. Vi ser ju att antalet inlagda på IVA går ner. Vi ser också att det blir en mer begränsad smitta i Stockholm, samtidigt som det kanske ökar i andra regioner. Så vi måste hantera detta. Vad vi har också lyft fram gentemot Norge och de andra nordiska länderna, det är att man inte bara mäter antal smittade, utan man mäter också, för det kommer ju att justeras nu när testningen ökar, utan också man ser inlagda på sjukhus, antal dödsfall och så vidare. Så man har fler parametrar för att mäta läget i, för det är en eftersläpning också i detta, för att mäta läget i respektive region. Och det var vår folkhälsomyndighet också har föreslagit, så det ligger förslag på bordet till de nordiska länderna och deras folkhälsomyndigheter. Så det här är nästan en daglig dialog hur man ska kunna också hitta rättvisande bilder regionalt för att kunna öppna upp våra gränsregioner. Så det är det vi jobbar med nu. Men det här ska inte hindra oss från att inleda omfattande testningar, utan det måste vi göra i Sverige utifrån ett smittskyddsperspektiv. Tack. Mm. Tack, Lorena Delgado Varas. Ja, men såklart smittbekämpning ska ju vara överordnat, och jag hoppas att det gäller alla nordiska länder och att vi försöker hitta gemensamma sätt att analysera den data som finns kring det. Jag tänker lite på det du nämnde tidigare angående äldreomsorgen. Har ni haft lite diskussioner kring skillnader mellan till exempel sjukvårdssystemen, äldreomsorgssystemen mellan länderna och smittspridningen? Och här nämndes tidigare också lager av medicinsk utrustning och så vidare. Hur man kan jobba för att ha en någorlunda koordinerad och balanserad förhållning till de här frågorna i de olika länderna, så att man ska kunna mötas på ett solidariskt sätt. För det är ju nästan som att man har stängt gränserna och slutat vara solidariska med varandra just på grund av att vi har så olika förhållanden till de här temen. Tack. Slutreplik, statsrådet. Tack, herr talman. Och jag är väldigt glad att Lorena Delgado Varas lyfter just den här frågan, för det tycker jag är en av de viktigaste frågorna när vi nu tittar på hur ska vi kunna bli mer integrerade i Norden framöver. Hur ska vi kunna lösa nästa kris mera gemensamt? Det handlar också om att se vad har vi för gemensamma förutsättningar, vad kan vi lära av varandra, vad har fungerat och inte fungerat i respektive land. Och den här frågan är ju otroligt viktig, att vara solidarisk när det gäller sjukvården. Jag nämnde tidigare ett exempel på att vi erbjöd IVA-platser till finländarna och så vidare. Vi måste göra mycket mer sånt. Det här var tyvärr ett undantag i Norden. Utan jag ser som nordisk samarbetsminister att det är definitivt en sån fråga som jag vill lägga fram på bordet och lägga upp på bordet i den nordisk samverkansmodell. Det handlar väldigt mycket om solidaritet. Det handlar om liv och hälsa. Vi ser det som en integrerad lösning och integrerad ställningstagande i Norden och inte land för land. För våra medborgare känner ju inte de här gränserna, utan de är ju vana att det inte finns några gränser i vardagen. Och då ska det inte heller finnas det när vi tittar på liv och hälsa och att ställa upp för varandra solidariskt med den typen av resurser. Så att det är absolut en av de viktigaste frågorna att lyfta upp nu framöver för mig som samarbetsminister. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat, och därmed var också alla replikskiften med anledning av statsrådets anförande avslutade. Så vi återgår till talarlistan. Ordet för anförande går till Gunilla Karlsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Att det finns ett stort engagemang i att Sverige ska vara en aktiv part i det nordiska samarbetet visar ju inte minst dagens debatt på. För oss i Sverige så är det en självklarhet att man lätt ska kunna ta sig över till våra nordiska grannländer.
För mig som boende i Göteborg så är han en dagstur till exempel Frederikshamn i Danmark eller en skidhelg i Norge en självklarhet. Men så är det inte längre. De senaste månadernas stängningar av gränser har visat att vi inte alls kan ta det för givet. Vi befinner oss sedan en tid tillbaka i ett väldigt speciellt läge med en pandemi som få av oss kunde föreställa sig komma och än mindre kunna se dess konsekvenser. Det är svårt att, precis som många före mig, inte nämna den i debatten. Det är en situation som har påverkat oss på en mängd olika sätt. Den visar tydligt hur integrerade vi är i de nordiska länderna. Arbetsmarknaden, familjeförhållanden, möjligheten att studera ser inte landsgränser som några stora bekymmer. Därför är ländernas gemensamma vision att Norden ska vara världens mest hållbara och integrerade region 2030 en väldigt bra, men också nödvändig ambition. Med den så tydliga visionen och med strategiska prioriteringar så är jag övertygad om att det går att nå. Men det görs inte av sig självt. Man måste nu också titta på och dra lärdom av de senaste månadernas hantering i de nordiska länderna. Så att de problem som har uppstått inte behöver upprepas vid en eventuell annan stor kris. Herr talman, Nordiska rådets roll är bland annat att ta initiativ när man ser problem som kan lösas på nordisk nivå eller där nya möjligheter kan tas tillvara genom nordiskt samarbete. I slutet av april så skickade Nordiska rådets presidium ett brev till samtliga nordiska länders statsministrar. Vi tackade för allt det arbete som respektive länders regeringar hade gjort inom ramen för covid-19-pandemin. Men vi lyfte också vikten av ett ökat samarbete och tog upp några punkter. Dels så ville vi se att regeringarna implementerar förslagen i Nordiska rådets strategi för samhällssäkerhet och beredskap som vi beslutade om i denna kammare när Sverige stod värd för den 71:a sessionen. Det handlar bland annat om att koordinera inköp av hälsomaterial och mediciner och om att göra en nordisk riskanalys och beredskapsplan. Vi tog också upp reseförbudet mellan länderna och den problematik som har blivit verklighet för många, både privat men också för företag som ligger vid våra gränsregioner. Om behovet av att koordinera insatser för att stärka konkurrenskraften och ekonomin tillsammans. Men vi lyfte också att vi behöver tillsammans stå upp och visa solidaritet till de länder som är hårt drabbade. Det här brevet avslutades med följande meningar. Norden har gång på gång visat att vi är starka när vi står samman och det bör vi fortsätta med. Herr talman, under verksamhetsåret 2019 hade Sverige ordförandeskapet i Nordiska rådet. Jag vill som vice ordförande i den svenska delegationen tacka ordförande Hans Wallmark och delegationen för ett gott samarbete. Jag vill också rikta ett stort tack till sekretariatet och all personal i riksdagen som gjorde ett fantastiskt arbete både med förberedelser och genomförandet. Och det blev en väldigt lyckad session tack vare alla er. Ordförandeskapet gav Sverige tillfällighet att debattera och ta fram frågor som vi som land tycker är viktiga att belysa för att få till förändring. Den svenska delegationens ordförandeskapsprogram för 2019 lyfter fram betydelsen av demokrati i Norden och det breda folkliga samarbetet. Programmet betonade fyra olika områden: jämställdhet, digitalisering, gränshinder och klimat. Jämställda samhällen är något som oftast förknippas med de nordiska länderna och att det har varit en förutsättning för den nordiska modellen för att den har blivit så framgångsrik. Och visst, i jämförelse med många andra länder så har vi kommit långt, men det är fortfarande stora skillnader även i de nordiska länderna och diskriminering av kvinnor i Norden förekommer fortfarande. Alla nordiska länder har liknande utmaningar. Och därför valde den svenska delegationen att ta upp frågan vid flera tillfällen under året. Ämnen har varit om hur man bland annat kan arbeta för att komma åt löneskillnader, ojämlika maktförhållanden och utanförskap och erfarenheter efter uppropet #MeToo i kultursektorn i Norden. Klimatförändringarna är en av vår tids stora utmaningar.
Nordiska rådet har länge engagerat sig i miljö- och klimatfrågor. Under sessionen i Stockholm så arrangerades en mycket uppskattad aktualitetsdebatt om klimatet med professor Mikael Tjärnström som gästtalare. Vi socialdemokrater har under året lagt ett flertal medlemsförslag i Nordiska rådet, bland annat om mikroplast i kroppen. Vi vill att de nordiska länderna ska undersöka mängden mikroplast som vi får i oss och effekterna av detta. Vi tror att Norden kan med det underlaget driva gemensamma aktioner för att få till en förändring. Vi har också lagt ett förslag om CO2-reduktioner i nybyggnation. I de nordiska länderna har vi till exempel mycket trä. Detta kan användas för konstruktion, vilket ger byggnaden en massfunktion av CO2-lagring. På detta sätt blir nya byggnader en klimatlindring istället för en klimatbörda. Våra länder är relativt små marknader, men om vi går samman kan vi skapa nya banbrytande byggmetoder och material som kan bli stora exportindustrier för våra länder. Några andra exempel på förslaget från Socialdemokraterna handlar om e-recept i Norden, om suicidprevention i Norden, om en nordisk handlingsplan för friluftslivet, om att stärka de nordiska mediernas kompetens inom undersökande journalistik. Avslutningsvis, herr talman, så vill jag vända mig till statsrådet Anna Hallberg och tacka henne för det stora engagemang som hon visar för de nordiska frågorna. Men jag vill också påminna om de prioriterade frågor som presidiet i Nordiska rådet har skickat till samordningsminister Mogens Jensen och som vi vill ska ge avtryck i de kommande handlingsplanerna och den budget som ministerrådet håller på att ta fram. Flera punkter har varit uppe i debatten, bland annat att vi vill se ett ministerråd för transport, genomföra en strategi för samhällssäkerhet, satsning på demokrati och kunskap om desinformation, minskade gränshinder, ökat lagstiftningssamarbete och avslutningsvis satsningar på utbildning och kulturområdet. Och jag ser fram emot fortsatt samarbete för att vi gemensamt ska nå visionen om att Norden ska vara världens mest hållbara och integrerade region 2030. Tack så mycket. Tack. Ordet för ett anförande om maximalt 4 minuter går nu till Magnus Ek, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Som varande sannordist så är jag nog inte riktigt opartisk. Men i min mening så är debatten vi har inne idag i en ganska glest befolkad kammare på grund av det rådande läget en av de absolut viktigaste vi har i riksdagen under hela året. Det nordiska samarbetet, det gäller ju hur vi samarbetar med de absolut närmsta och bästa vännerna vi har här i världen. Våra viktigaste handelspartners, våra närmsta bundsförvanter, oavsett om det gäller säkerhetsfrågor, handelspolitik, bistånd och utvecklingspolitik eller hur vi löser klimatfrågorna. Vi pratar om arbetet och kopplingarna till de länder dit svenska medborgare har kanske mest kopplingar via arbete, släktband, språk och en gemensam historia. Det finns få relationer som är så avgörande och värdefulla att vårda som relationerna mellan oss här i Sverige och våra närmsta grannländer i Norden. Talman, för inte ens ett år sedan så var vi folkvalda parlamentariker från alla de nordiska länderna och de självstyrande områdena i den här kammaren för sammanträde med Nordiska rådet. Bland annat så antog vi då uppmaningar till våra respektive regeringar att samarbeta rörande en strategi för samhällssäkerhet. Rekommendationer till våra respektive regeringar om att samarbeta för att stärka vår gemensamma krisberedskap. För att ha en beredskap för lägen när vi går ifrån det normala. Så att vi har ett starkare svar tillsammans. Vi har nu att hantera en pandemi som påverkar alla delar av våra samhällen. Som påverkar hela Norden. Att gränserna mellan våra länder har stängt i det här läget, det är inte ett tecken på tillräcklig beredskap. Det är inte ens ett tecken på en god beredskap. Tvärtom. Det är ett alldeles för tydligt exempel på att vi inte har klarat av att hantera den här krisen så bra som vi borde. Vi har fallit tillbaka i ett allt för snävt nationellt tänkande istället för att möta
hot, gemensamma hot och kriser tillsammans. Det är nu av största vikt att regeringen, tillsammans med regeringen och de övriga nordiska länderna, agerar i första hand för att öppna upp gränserna mellan våra länder och se till att människor kan röra sig som man brukar. Att vi inte låter medborgarna drabbas av de här gränshinderna. Men det är också av stor vikt att vi efter det agerar i den andan som vi uttryckte tillsammans här i strategin för samhällssäkerhet för att se till att vi i framtiden möter kriser just gemensamt. Hot, talman, de ska mötas genom samarbete och tillit med de nordiska länderna. Vi debatterar ju dock inte bara det nordiska samarbetet idag, utan också Arktis. Och effekterna av klimatförändringar i Arktis, de är tydliga både för människa och natur. De är ett hot i sig självt, men öppnar också upp för en ökad exploatering av nordområdena. Mer behöver göras för att skydda de känsliga områdena kring Arktis. Och här vill vi från Centerpartiets sida att regeringen ska driva frågan om att marina reservat ska etableras för att skydda från exploatering som riskerar att skada och drabba både människor och natur. Jag vill därför yrka på Centerpartiets reservation 3 i punkt 2. Talman, jag ser att min tid tyvärr redan håller på att rinna ut. Men jag vill inte lämna er med känslan av att jag bara är förbannad. Jag är förbannad över att gränser är stängda och jag är förbannad över att samordningen från alla de nordiska länderna har varit för dålig. Jag är förbannad över att det nordiska perspektivet allt för ofta kommer i andra hand och att vi har en bristande förståelse för hur det här faktiskt drabbar människor och svenska medborgare, inte minst i gränsregionerna. Men, min sista mening, talman, det är inte med den känslan jag vill lämna er, utan med känslan av att anledningen till att jag är förbannad är för att jag vet hur mycket vi har att vinna. Och jag hoppas att vi kan kroka arm för ett mer nära, integrerat och välmående Norden. Tack, herr talman. Tack, det var en av de längre meningar jag har hört. Jag påminner också om att vi ska undvika ord som kan uppfattas som svordomar i kammarens debatter. Jag ger ordet till Kjell-Arne Ottosson för ett anförande om maximalt 4 minuter. Tack för det, herr talman. Och det är ju i egenskap av ledamot i Nordiska rådet som jag har anmält mig till den här debatten. Men kanske först och främst så som gränsbo. När jag drar upp rullgardina morgon så har jag Norge ett stenkast längre västerut. Så det här är påtagligt närvarande i min och vår vardag i Värmland bland annat. Men det här gäller ju alla gränsområden. Det gäller inte bara mitt eget. Det gäller emot Finland. Det gäller emot Åland. Det gäller emot Danmark. Och det är glädjande att höra att det är ett sånt högt tryck i kammaren i de här gränshinderfrågorna från vänster till höger. Det var med en viss spänning, om inte en optimism, som jag lyssnade på den norska regeringens presskonferens i fredags 14:00. Och domen föll och gränsen är fortfarande stängd. Och utifrån de parametrarna som presenteras på presskonferensen så kommer vi tyvärr till att ha en stängd gräns ganska länge, verkar det som. Det här pekar på regeringens diplomatiska misslyckande i den här frågan. Och tyvärr späds det på av statsrådets partikamrat och kommunalråd i Årjäng, min egen kommun, som nu hotar med att stämma Norge till EU-domstolen på grund av att man ser det som ett handelshinder. Allt detta tas verkligen inte positivt emot i Norge och det är inte bra för diplomatin. Jag har ställt x antal frågor till statsrådet, både muntliga och skriftliga. Och vid varje tillfälle när statsrådet har svarat så har hon sagt att det är positiva och konstruktiva samtal med Norge. Det har andats en väldig optimism i statsrådets svar, vilket ju är positivt. Men tyvärr så har det ändå inte börjat frukt. Sverige har valt att gå en egen väg i pandemihanteringen. Och tyvärr får vi nu fortsätta att gå ensamma. Det är ingen som vill leka med oss. Och vad som är än värre, det är att vi ser former av gryende nationalism. Och det bekymrar mig storligen. Vi hör om de ekonomiska konsekvenserna. Det är miljardförluster. Och om den här stängda gränsen kommer till att vara länge nu, då kommer vi till att se otroligt många konkurser. Gränsregioner har tidigare varit välmående regioner just för att vi har haft gränshandeln. Vi har haft möjligheterna till arbete. Nu är det stor risk att det här kommer att förändras radikalt. Sen har vi en annan del som jag brukar ta upp varje gång som är minst lika viktig som den ekonomiska, och det är den sociala aspekten.
Det här splittrar släkter, det här splittrar familjer, det här splittrar vänskapsband. Det här försvårar enormt för föreningslivet. Alltså det är ett sammelsurium av samarbete över gränsen i vårt föreningsliv, fotbollslag och så vidare, som nu inte fungerar längre. Av de som fortfarande lever som upplevde andra världskriget så säger de att det var lättare och legalt passera gränsen under andra världskriget än vad det är idag. Och som jag sa tidigare, det ser ut som att de här stängda gränserna kommer att vara länge utifrån de parametrarna som man nu har drog upp. Så regeringen måste växla upp det diplomatiska arbetet drastiskt. Ibland skulle jag i gränshindersamarbete önska att Stockholm låg betydligt närmare en riksgräns. Då kanske vi hade sett annat ljud i skällan när det gäller just vårt gränshindersarbete. Det är så att vissa får passera gränsen. Och som vi hörde Lorena Delgado Varas nämnde så har det varit problem i Finland vid den finska gränsen. Precis de samma problemen ser vi vid den norska gränsen. Polisen säger att citatet är en föreskrift som är mycket vansklig att förhålla sig till. Så det får bli min avslutande uppmaning till samarbetsministern om att man är tydlig mot Norge att de reglerna som gäller för vilka som ska få passera gränsen verkligen blir tydliga. För idag är det godtycklighet. Du måste träffa rätt polis. Det här, herr talman, leder kanske till ett grönt Norden för att det blir färre som reser. Men det leder absolut inte till ett konkurrenskraftigt och hållbart Norden. Till det är vägen nu väldigt lång. Sveriges regering måste absolut växla upp. Tack. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten.